38,1 eller 38,20 rita kurvorna med hjälp av derivata. Ska vi titta på A. Då har vi y är lika med x upphöjt till 3. Så drar jag med 6x upphöjt till 2. Så y prim ska det vara 3x upphöjt till 2. Så drar jag med 12x. Så om vi har 3x upphöjt till 2 så drar jag 12x är lika med 0. Då har vi, om vi tar 3x här och x. Och har vi 3x också och negativ 4x. 4 bara. Förlåt. Då har vi 3x som är gemensam faktor. Så har vi x minus 4 är lika med 0. Så har vi x sub 1 är lika med 0. Och x sub 2 är lika med 4. Om vi ska sätta in dem i tabellform då, f prim där, och f av x. Så har vi 0 och 4. Och det här är 0, det där är 0. Ska vi titta när i prim är mindre, det tar vi negativ 1 då. Så vi ska använda den här. Så har vi 3 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2. Så drar jag med 12 multiplicerar med negativ 1. Då har vi större än 0. Då har vi positiv där. Så i prim 1 ser vi mellan 0 och 4. Då har vi 3 multiplicerar med 1 upphöjt till 2. Så drar jag med 12 multiplicerar med 1. Eller är det mindre än 0. Då har vi negativ där. Så i prim. Vad heter den då? 5 kanske kan vi använda. Så har vi 3. Multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Så tar den 12. 12 multiplicerar med 5. Den där är stort tal. Så har vi större än 0. Så det är positivt. Då har vi. Provar vi om y är lika med y 0 där nu då, så att vi ser om det är nej, vi ser här redan. Det ska vara så och så och så igen. Så det skulle se ut så här. Så. Okej. Okay. Vår graf skulle se sådär. Så när i av 0, när x är lika med 0, i är 0. Så här är 0. Så har vi i av 4. Så har vi 4 upphöjt till 3, så drar jag med 6 multiplicerar med 4 upphöjt till 2. Så har vi 64, så drar jag med 16 multiplicerar med 16 multiplicerar med 6, 6, 96. 96. Så har vi negativ 2, 32. Negativ 32. Men det skulle se ut sådär. Så om vi sätter in graf. Så har vi 0 och 0. Har vi där. Och när det är 4. Om det här är 2, 4. Och sen tar vi 10, 20, 30, 32, negativ 32, lite sådär. Så skulle se ut så här. En liten. Ska vi titta på B. Vi har I är lika med 9x upphöjt till 2, så drar jag med 3x upphöjt till 3. Där är med 1. Så har vi i prim. Är lika med 18x. Så drar med 9x upphöjt till 2. Så har vi 0 är lika med 18x. Så drar med 9x upphöjt till 2. Då har vi
2 och nu x. Här har vi negativ x och nu x. Så har vi nu x. 2 subtraherar med x är lika med 0. Så vår x av 1 är lika med 0 igen. Och x av 2 ska vara negativ. Nej, det ska vara 2. Positiv 2. Okej, så har vi x. F prim x. F av x. Så när x är 0 och sen 2. Så här är 0 och här är 0. Ska vi titta på f prim mindre än 0. Så har vi börjar med negativ 1. Så har vi 9 multiplicerar med negativ 1. Nej, det är inte 9. Förlåt. Pratar om f prim just nu. Den här ska vi använda. Så har vi 18 multiplicerar med negativ 1. Så tar vi 9 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2. Så har vi negativ 18 minus 9. Det är mindre än 0. Så det är negativ. F prim 1 kanske. Mellan 0 och 2. Så har vi 18 multiplicerar med 1. Så tar vi 9 multiplicerar med 1 upphöjt till 2. Så det måste vara större än 0. Plus där. 18 minus 9 där. Sen nu. Kan du 3? 3 där, så 18 multiplicerar med 3, så tar vi 9 multiplicerar med 3 upphöjt till 2. 9 multiplicerar med 9, 81. Så den här blir 4, 24, 54 minus 81. Då är det mindre än 1. Så det är minus där. Okej. Okay. Då ser det ut så. Sen så. Och sen så igen. Så det skulle se ut så. Vår. Ungefär i alla fall. Minimipunkt. Y är lika med 0. Det är 1. Alltså den här. Så den här är 0. Den där är 0. Det blir bara 1. I av 2. Så har vi 9 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Så tar det här med 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 3. Plus 1. Så har vi 4, 36. Så tar det här med 8, 24. Plus 1. Så har vi 34. Vi skriver här. 34. Nej, 37 ska det vara. 37 minus 24. Det är 3. 13. 13. Så jag skriver här nu då. När det är 0 och 1 ser vi. 0 och 1 är emellan där. Jag vill ha 2 och 2. Därför är det ganska. Och sen när vi har 2. 2 där. Då har vi 13. Så 2, 4, 6. Nej, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Här är det. Där. Och den här är den minsta. Skulle se ut så. Ni kan prova att göra en miniräknare. Det är ganska lång video nu. Jag vill inte bli längre.